And therefore, Europe faces a double task: to confront Islamist extremism firmly without demonizing Muslims, and to defend liberal democracy without becoming illiberal in the process. And that requires continuation of intelligence-led policing, protection of vulnerable communities, especially disruption of extremist financing and propaganda, serious prison and rehabilitation work, scrutiny of organizational networks, and a determined defense of free expression. Above all, also it requires support from Muslim voices who defend democracy, equality, and pluralism, because they are not optional partners, they are indispensable allies. Europe must be firm without being reckless, vigilant without becoming illiberal, and clear-eyed without demonizing entire communities. The goal is not only to prevent attacks, it's to defend the open society from those who seek to hollow it out from within or tear it apart through violence. Ja, Magnus Ranstorp från Sverige nämnde att vi måste kunna försvara liberal demokrati utan att bli illiberala. Och det är ju onekligen tänkvärt. Det får mig att tänka på Karl Popper och hans bok Det öppna samhället och dess fiender, där han talar om toleransparadoxen. Och jag citerar: vi måste därför i toleransens namn hävda rätten att inte tolerera de intoleranta. Och det får mig att tänka på en diskussion som har ägt rum i mitt hemland som handlar om friskolor. Där många av de islamiska konfessionella friskolorna visade sig drivas av muslimska brödraskapet, och de har fått stänga nu. Vissa partier gick ut och sa att man ska förbjuda alla konfessionella friskolor utan att göra någon slags åtskillnad, och det var väl förment då i rättvisans namn. En annan fråga av liknande karaktär är ju utländsk finansiering av moskéer. Måste ett stopp för katarisk, iransk eller saudisk finansiering av moskéer även innebära att svenska amerikaner i Minnesota inte längre kan skicka pengar till pingstkyrkan i Målilla där deras förfäder gick? Är det rättvist? Är det ena illiberalt och diskriminerande, eller är det egentligen evidensbaserat? Och frågan är ju hur vi ska förhålla oss. Det kom en enkätundersökning från den svenska stiftelsen Doku som granskar islamism, som visade att 95% av, tror jag, 32 av landets största moskéer instämde i påståendet att all kritik mot religionen islam och Mohammed skulle kriminaliseras. Och då har vi ju inte bara att göra med religiösa olikheter utan också om ideologiska konflikter där våra grundläggande fri- och rättigheter utmanas. Och då är ju min fråga hur panelisterna tänker kring den här åtskillnaden, kring att det här handlar inte bara om religion, det handlar om ideologi, och vi måste ibland kunna åtskilja religionerna åt. You drew this issue in relation to Sweden, and I think the important thing is that some Islamist groups or extremists are a direct challenge to an open democratic society in relation to the restrictions of the very freedoms of expression, of equality between men and women and so on. The way Sweden has dealt with it has been, of course, through legal measures. The closure of schools, which was basically most of them, well, there was a mixture of Salafi, jihadi influence, but also Muslim Brotherhood-run schools, was done by the school inspectorate, who requested a report from the security service, whether they were individuals who were unsuitable to be in charge of the school, having an influence over the schools in an ideological way. We have to focus in on those who reject liberal democracy, equality, pluralism, and the rule of law. Here we have to allow dissenting radical voices, but the distinction is that it should not
limit the freedoms and rights of individuals to exercise the very foundations of an open democratic society.